Okay, Nias. Vi håller tummarna för 41an istället. Var kul att ha samma gubbe igen. Vi hoppas att det inte är så, för då är det ju helt sjukt. Buddy. Inget jävla blåvitt nu. Vi har ett stycke nummer 10. Oh my god. Kan det här verkligen vara sant? Nu löste vi den, kan jag säga dig, om detta är Pavel Buria. För då är det ju brutalt. Okej. Pavel Buria. Den är ju riktigt schysst. Ja, fan vad tur. Det där är alltså en av alla värst. Det är den bästa du kan träffa. Bland alla 100. Elias. Nice. Yeah.